vad snyggt mål de gör där. Han bara åker igenom. Nummer 88, Ellerstedt. Gillerstedt menar jag. Elliot Gillerstedt. Ett solomål. Nu ska vi se. Ja då. Där kom det. 1-1. Bra. Ändå gick pucken lite grann. Lite snabbare. Och vi kunde få kliva in där. Och nu sticker de. Vi ser ju att de sticker. Då får vi vara med Robin Nyqvist. Ja. Mål. De gör 2-1. Jajamän. Vi varnade för det innan. Vi måste hänga med när de kommer och de sticker på sina spelvändningar. Gör vi inte där. Sen kan man tycka att det var ett ganska lätt skott. Ja, nu då. Oj, ja, det är ju otroligt bra påcheckat av Tim Wretmo. Checka fast han där och hittar direkt. Han kan gömma sig bakom för våra backar. Uff, farligt, farligt, farligt. Ja, de får ju stå helt fria. Vi missar markeringen. Det är 3-2. Och det är Skarin som får något liknande läge som vi fick sist. Han trycker in, han gör inte heller någon misstag. 3-2 till Lions. 6-14. Nu då. Ja då! Härligt spel. Viktor Axelsson, Tim Wretmo, Isak Landqvist var inblandat där också. Riktigt, riktigt snyggt. Och Nittor kvitterar efter 16-13. Målen ser ut idag. Slarvar, tappar spelare och de får komma. Och de utnyttjar ju sina frilägen idag. Ja då, nej. Det vill sig inte. Klockrent stolpskott. Där då. Nu satt han där, Jonas Nilsson. Äntligen. Ja. 4-5. Fortsätta spela 5-4. Ja då! Vi får in den. Hucken är inne. Han räddar in i målgården. Ja då, domaren har dömt. Han står riktigt bra till. Han försöker täcka igen skott. Nu är vi oj, vilken räddning han gör av Tobias Nilsson. En fantastisk räddning. Oj, vilken räddning han gör igen här. Ja. Ja, det är 2-0. Tobias Nilsson är ju outstanding i det här förlängningsspelet. Det är ju verkligen Lion som har skapat de absolut farligaste målchanserna. Det skulle vara avgjort för länge sedan där. Ja. Han har ju rutinen. Nej, den missade. Han försökte på samma dragning, men det gick inte. Thomas Nilsson räddar. Han har gjort mål. Duktig på frilägen har varit. Nu ska vi se.
sätter i stolpen. Åh, en bra dragning och allting. Ja, han skjuter i femte hålet. Och där gör han mål. Skjuter över. Skjuter också i stolpen! Ja. Ja, det är ju fantastiskt kvitterat. Ja, det är, så där ska de se ut straffarna. Det ska bara in. Du ser 29 Dahlbäck, Viktor Dahlbäck. Han skjuter över. Fjärde straffen för den här på straffar. Ja, nej, fantastiskt bra straff. Oj. Deras femte straff missan här har vi vunnit. Nej, men vilket. Ja, det är ju inte sant hur det ser ut idag. Han räddar ju, men den går över han och i mål. Men vi får se om han har samma tur nu. Ja, han bara går in och klappar till han. Ja. Göran. Jaha, det här kan hon hålla på länge. Ta något andra hållet, ska vi se. Ah, härlig räddning av Tobias Nilsson. Han är med på den. Jag missar den här gången. Ska vi se, nu har han hög fart. Jaha då! Han gör tredje straffen! Och han avgör! Tre riktigt härliga straffar av Tim Wretbo som gör att 19 vinner den här matchen.